Hej på er och välkommen till geobloggen. Idag ska vi ut på äventyr i Örebro. Det kommer bli... vi ska ge oss på en rejäl cache som kräver en hel del utav mig. Vi ska under en bro och klättra. Ja, och lite annat. Ni får titta helt enkelt så får ni se vad vi hittar på. Nu drar vi. Ja, det är inte lätt att ta sig fram. Det ser ut sådär. Små sjöar i skogen. Ganska jobbig terräng. Vi är på väg till en grottcache. Man ska krypa lite på olika grottöppningar. Antingen är det klippgrotta eller så är det liksom en grotta rakt in i berget. Här tror jag kommer fram till en punkt. Här ska vi ta reda på en bricka som är gömd i grottan. Vilken dålig kondition jag har. Det kanske är dags att börja springa till cachen istället. Bra att ha ficklampa med sig när man letar i grottor. Ser inget. Krypa längre in. Hitta en bricka. Yes! På de här brickorna så står det 3 siffror som man ska använda för att räkna ut slutkoordinaten. Jag ska ta och anteckna den så de andra får reda på det. Vi är ett gäng ute idag och ser hur det går för de andra. Hur går det? Det är det jag vill ha det till. Du fick något? 3, 6, 8. Ja, jag har antecknat. Får du komma ut? Jag tror det kommer ganska skitigt det här äventyret. Bra jobbat. Det var kämpigt terräng här då. Vi lyckades hitta slutburken och är på väg ner från berget. Vi ska ta oss vidare till nästa lilla äventyr för dagen. Det blir riktigt spännande så fortsätt titta. Jag har liksom fokuserat på ganska svåra cacher idag. Som är bra att ta när man är fler helt enkelt. Det gäller att titta vart de sätter fötterna för det är hala stenar och löv överallt. Nu ska vi just ut och klättra under en bro. Hela klätterutrustningen är med. Rep, sele, hjälm. Det är spännande att se. Vi kan ta den här kanske och sitta under en bro. Kommer den här komma över? Ja, det kan vara. Den ska vara där. Och så, nu kör vi. Spänn in och testa att du har grepp innan du går över kanten helt. Jag ska sätta mig ner. Ja, det är det jag hitta ett tänker. bättre grepp. Där har vi ingen fotfäste nu. Men här, kan vi få det på den sidan tror du? På... Ja, hela skjuten var jättefel. Fan. Men det löser. Jag matar sådär också. Det löser. Ja, matan på den här sidan av mig. Så. Bästa bromsen nu. Innan du går över. Ja, jag får sätta. Bromsa på. Det är bra ut. Jag hänger in. Där, nu kör vi. Flytta den här bara lite. Ja, lägg lite. Har du penna? Penna, ja. Japp. Har jag.
Ja, nu går vi ner. Åh, solen i ögonen. Det löser sig, nu kommer in dit. Hej! Oj jävlar, det sitter långt in också. Det är frågan. Den sitter liksom, kanske sitter typ 1,5 meter in. Under bron. Japp. Släpp inte för mycket, då når du inte. Ja. Kom igen Andreas. Var inte låg. Det är ingen slinga mellan dig och din tele. Du sätter fästa. Fan också. Okej. Jag kommer Jag gungar. Vi ska åka till Örebro, vi ska ta av broinspektionen, det blir kul. Ja, det är bra. Kämpa! Woohoo! Ska du bara signa också? 23! 23! Kan någon ta den här? Den hänger Burken! Ta! fort och före. Jag hittar nog boken. Ja, vi har. Andreas, titta upp så är det på video. Det kan jag inte, för det sitter fast. Hej. Vänta. Andreas, når du? Ja. Bra jobbat Andreas. Nej, det är klart. Ja, den är det. Snyggt jobbat. Ja. Kan jag ta bort det här? Jag klarar det! Ja, Jag har snyggt! jävligt ont i händerna. Ja, det förstår jag. Hade nästan behövt ha handskar. Ja, då går det till tvättare. Ja, vad säger man? Vad gör man inte för en cash? Kämpa då.
Jag tog mig ner, jag tog mig upp. Ja. Bra jobbat. Inspektera allt. Såg den okej ut? Broinspektionen. Ja. Problemet var att den satt ju fast under bron. Den var ju fastlimmad liksom burken. Locket var fastlimmat. Ja. Så du fick ju liksom den, Ja, den burken. Förstår när han har legat där och limmat fast den. Och hållit den tills limmet torkar. Ja. Sista cachen för den här resan blir vi en laggård som har rasat. Det är inte så mycket kvar, allting ligger på hög. Det ska vara en cache med storlek regular. Aj! Ah! Ah! Kommer inte fram. Vart är de? Har du kollat under? Ja. Går det inte att gå in där? Det är något i väggen. Nej, på väg. Nollan är ju typ här. Ja, jag vill ha det här. Bort där liksom. Kan man gå? Där går det att gå in så är det utifrån. Kan du gå rakt fram där du är? Ah, det är vass liksom. Ja, det är jävligt otäckt. Det är mesta. Ja, du kommer in där. Det där är ett rimligt ställe. Ja. Vart gick han in där? Här går inte att hitta någonting. Den kan ju ligga under. Det här är ett riktigt farligt ställe att vara på. Nej. Här verkar vi inte kunna hitta något. Nej, jag tror vi får ge upp här och avsluta. Jag tackar så mycket för att ni tittar på den här vloggen från Örebro. Och jag hoppas ni gillar mina akrobatiska konster under bron där. Tack så mycket för att ni tittat. Titta gärna på den här videon nere i hörnet. Och klicka också på prenumerera så blir jag superglad. Tack så mycket. Hej då! Var var det reservdelar från?